Och det hände sig vid den tiden att från kejsar Augustus utgick ett påbud att hela världen skulle skattskrivas. Detta var den första skattskrivningen och den hölls när Quirinius var landshövding över Syrien. Då färdades alla, var och en till sin stad, för att låta skattskriva sig. Så gjorde också Josef. Och eftersom han var av Davids hus och släkt, for han från staden Nazaret i Galileen upp till Davids stad, som heter Betlehem, i Judén, för att låta skattskriva sig hem till Maria, sin trolovade, som var havande. Medan det vore där hände sig att tiden var inne då hon skulle föda. Hon födde sin förstfödde son och lindade honom och lade honom i en krubba. Ty det fanns icke rum för dem i härberget. I samma nejd vore då några hädar ute på marken och höll vakt om natten över sin jord. Då stod en Herrens ängel framför dem och Herrens härlighet kringstrålade dem och det blev mycket förskräckta. Men ängeln sade till dem: var han icke förskräckta? Se, jag bådar er en stor glädje som ska vederfaras allt folket. Ty idag har en frälsare blivit född åt er i Davids stad och han är Messias, Herren. Och detta ska för eder vara tecknet. I skolen finna ett nyfött barn som ligger lindat i en krubba. I detsamma sågs där jämte ängeln en stor hop av den himmelska härskaran och det lovade Gud och sade: ära vare Gud i höjden och frid på jorden bland människor till vilka han har behag. När så änglarna hade farit ifrån herdarna upp i himmelen sade dessa till varandra: låt oss nu gå till Betlehem och se det som där har skett och som Herren har kungjort för oss. Och de skyndade oss stad dit och funne Maria och Josef och barnet som låg i krubban. Och när de hade sett det omtalade de vad som hade blivit sagt till dem om detta barn. Och alla som hörde det förundrade sig över vad herdarna berättade för dem. Men Maria gömde och begrundade allt detta i sitt hjärta.